Hjärtligt välkomna till ännu ett avsnitt av Tradinghörnan. Denna gång kommer vi ta fokus på råvaror, inflation och allt det som händer nu då på grund av kriget i Ukraina. Och jag tänker att vi har liksom fokuset råvaror. Det är det vi just nu, så här 2 veckor in i konflikten, ser att det händer jättemycket. Snabba prisrörelser och en del, ja men bara så här nu när vi spelar in den här tisdagen, nickelpriset handelsstoppat för att det har rusat så mycket. Och visst var det kanske en short squeeze? Ja, det var i alla fall det som den börsen sa. Men nu får vi stänga ner för nu börjar det spåra. Och så, ja, det är väl både fördel och nackdel kanske med en reglerad marknadsplats. Men de makulerar alla avslut som gjordes, eller några av dem. Då. Det innebär att det tas bort. Och det är det som att det inte har hänt. Och en fråga man då ställer sig är ju så här, vad beror det här på? Och kanske inte det är en så här supertydlig direkt koppling. Nej. Men det finns massa indirekta kopplingar. Nickelproduktion sker i Ryssland. Inte all, men en del. Vi kommer se lite sen. Men just den var väl... det där är ju spekulationsdrivet. Ja. Den har väl... Det är väl en av de största... Vi har ju lite dataproducent som vi kan titta på. Men en av de största som kommer från Ryssland exempelvis. Så man börjar spekulera. Och sen så spekulerar folk i nedgång. Och sen så blir det... Att det bara spårar iväg lite. Ja, och jag tror att vi kommer att se en del mer sådana händelser. Och det är en oundviklighet när det är en sån volatil marknad. Ja, att så här, världen behöver hitta en ny balans i många råvaror. Och generellt, alla, om man inte gör olja, vete och allt det här. Ja. Som här exkluderar Ryssland. Och då, det kan ju ta en tid liksom. Ja, men just nu är det också en uppbyggnad av sanktioner. Man vet inte hur stängda av skärmar. Det är en ny balans, för man vet inte kommer det bli hur mycket... Men om vi bara börjar med att kolla på oljan. Vi har Brentpriset här bakom oss. Det är upp ungefär 70% när vi spelar in det här. Jag tror den var upp och vände på 140 eller någonting i morse. Och den här bilden visar ju nästan 130 dollar fatet. Vad det står i när du kollar på det här, det kan ha rört sig ganska mycket. Tänk ungefär 2 år sedan. Ja. Då handlades VTI-terminen negativt. Och nu står den i 130 dollar. Ja. Men Brenten var ju nere någonstans kring 20. Den kunde ju inte handlas negativt för att den har ingen fysisk leverans. Så att den sättlas i pengar, men där var man tvungen att åka dit med en lastbil och här, jag vill ha min olja. Det var lite andra dåliga exekveringar av oljefonder som gjorde att det är jättesvårt att greppa. Och det finns ju Tradinghörnan avsnitt där vi sitter och pratar om just att oljepriset är negativt. Och här sitter vi när det är uppe på högre nivåer än vad vi såg kring finanskrisen. Vilket var senaste gången det spikade upp här. Så att, minst sagt, dramatiska prisrörelser. Vad får det här för konsekvenser då? Jo, men delvis då kommer det ju öka på drivmedelspriserna. En del av er har redan märkt det när man går och tankar bilen. Både diesel och bensin har stigit. 27 kronor någonting nästan för en liter diesel. Vi kommer in på det. Ja, det är bra. Men det man också ska ha med sig börs då är ju att det påverkar industrin. Delvis transporter. Mycket produktion är ju fortfarande i Asien och övriga delar i världen. Det ska transporteras hit. Priserna kommer att gå upp. En del industrier här lokalt är mer eller mindre beroende av olja för att producera eller på annat sätt. Jag vet inte om vi pratade om det senast, men just med oljepriset, att jag är förvånad att man inte har gjort någonting från diplomatiskt håll än. Ja. Alltså att man försöker någonstans komma överens med någon i OPEC och kanske pumpa lite mer. Direkt efter det, eller typ, kanske nästan samma dag, så lättades det lite på diskussionerna med Iran. De har ju 1,4 miljoner fat till per dag som är bortsanktionerat, som kan ge en väldigt liksom välkommen relief till oljepriset. Och det märktes ganska tydligt att de gick från att liksom förhandlat ganska länge och det varit lite slaget till nu kanske vi har en deal. Så om man vill spekulera i oljan eller om man vill hålla koll på det, så tror jag att en möjlig Iran-deal gällande deras atomkärnvapen, eller inte kärnvapen, men deras... Atomforskning är det väl? Ja, exakt. Något sånt där. Precis. Uran... vad heter det? Iran är ju sanktionerat på grund av det är, att... vad är det man gör, raffinerar uran eller whatever. Det spelar ingen roll. Det var inte det jag skulle vinna på. Men man ska hålla koll på den här Iran-dealen. Ja. Om den kommer igenom och de får då ut 1,4 miljoner fat per dag till i marknaden, så kan det bli antingen en balans eller ett överskott. Men man ska tänka på att Ryssland står för typ 7, 8, 9, 10% av världens produktion. Så om all den oljan ska bort, om allting är liksom de oljebarrelsen blir personen någon gröta i resten av världen, så är det ganska mycket som ska ersättas liksom. Ja. Så vi får se. Men det kan hjälpa till i alla fall.
Det är ju det som är just nu det som styr priset, att utbudet krymper för att man vill sanktionera bort rysk olja. Ja, och om vi bara pratar om rysk olja, vem är det som faktiskt köper den? Här ser vi en ganska intressant bild. På vänstersidan, då har du oljan. Vilka länder köper oljan? Och på högersidan har du naturgasen. Och vi kan ju se då på oljan, Kina är ju den största importören av rysk olja. Mm. Men sen står ju EU för ungefär lite mer än hälften av oljeexporten, eller importen då från Ryssland. Så att om nu EU väljer och USA liksom väljer att stänga ute Ryssland, men då minskar ju det här utbudet ganska kraftigt. Ja, men då ska man hitta ersättning på avledningen. De producerar ju ganska mycket, men de exporterar ju bara 4-5 miljoner ungefär. Ja, men så det är ju 2 miljoner fat då. Ja, det är till och med 3 miljoner, så det är väl något sådär. Så det är ju ena delen då, oljepris, eller olja nu då, att det finns liksom ett utbud som, det finns ju där, men det kanske inte får komma ut i marknaden för att man vill inte finansiera. Nej, som vi pratade senast, jag vet inte snabbt att det var så här, oljepriset, de försökte sälja det med 30% rabatt och det gick inte. Nej. Det var ingen som ville ha det. $27 per fat, rabatten stod i 100. Det var sen oljetrader som, Fler sådana där kommer ju hända då när man blir rädd för att EU och USA kommer att stänga ut Ryssland. Mm. Man kommer inte vilja ta på, eller man får inte ta på det. Nej. Så de som köper oljan från den oljetraden bara så här, vi kanske inte kan sälja den här oljan. Nej. När vi väl har köpt den. Så det är ju den ena delen då. Sen naturgasen, det är ju en stor debatt. EU importerar ju jättemycket naturgas. Mm. Och här ser vi att EU står ju för ungefär 3/4 av det USA exporterar. Mm. Så det är framförallt då Tyskland, men övriga i Europa, Nederländerna. Så ganska många är beroende av den där ryska gasen. Ja. Och den säljs ju fortfarande, eller den köper ju fortfarande av Europa, för att det går inte helt enkelt att bara stänga av kranarna, för att då har det inte fungerat. Nej, och Tyskland är ju det här exemplet nu när man pratar om så mycket. Så om vi kikar lite på då, vart får Tyskland sin energi ifrån? Mm. Så ser vi att det är ju rysk gas som är 32%. Och det går inte bara över en natt plocka bort, för då blir det väldigt dyrt för hushåll. Det blir industrier som står still. Yes. Det blir alldeles för kallt. Ja, det går liksom bara inte att trycka på den avknappen. Gissningsvis kommer man ju behöva jobba sig ifrån det här. Och det har ju Tyskland själva sagt. Ja. Att vi ber om ursäkt att vi gjort oss så beroende av det. Vi ska bättra oss. Ja. Så att det ska man ha med sig, att de långtgående planerna för Tyskland, det är att göra sig avberoende av den ryska naturgasen. Mm. Det sker inte över natt, men det kommer att ske. Nej, precis. De kommer fortfarande behöva liksom importera ett tag, men de kommer att försöka trappa ner det. Jag såg att det var Ørsted, alltså ett danskt bolag, som bara, men vi kommer inte förnya kontrakter med Gazprom, och det är många sånt här. Men vi löper det som vi har, men sen så blir det liksom inget mer. Så då ska man höra med så här, kortsiktigt osäkerhet vad som kommer att hända. Ryssland har ju varit ute och hotat med att säga, vi kommer stänga av er om ni fortsätter, och då blir det svettigt för Europa. Men oavsett, den långsiktiga effekten blir ju att man söker sig ifrån det. Det kan ju vara då en fördel för förnyelsebart, att man söker sig mot det. Ja. Eller att man återupprustar sin egen kärnkraft för att liksom få ut energiproduktion därifrån. Mm. Men bara plocka bort naturgasen initialt, det ger ju då ett visst inflationstryck, för att de andra tillgångarna ökar ju i pris för att de ska kompensera för det här tappet och så vidare. Så, jag menar, allting som vi konsumerar på ett sätt eller något annat använder ju till viss del någon form av energi. Olja eller gas eller för att tillverkas eller fraktas liksom. Så att energipriserna bidrar ju till ökade priser på allting, oavsett om det är just på de specifika sakerna eller inte. Yep. Så att, värt att hålla koll på. Och här hemma då, vi märker ju i plånboken att det påverkar oss när det kommer till drivmedel. Här har vi bensin- och dieselpriset hela vägen tillbaka till 2006. Och vi ser att det har ju varit här sen inledningen av det här året en kraftig prisrusning. Vi kan ju se att det följer ju ganska kraftigt i samband med covid-kraschen. Men sen därifrån har ju egentligen då drivmedelpriserna här i Sverige stigit otroligt mycket. Och, det är väl nästan 100% den lägsta noteringen, om inte. Ja, men det ser det ut som. Dieselpriset över 25 kronor litern. Och det är ju när vi spelar in det här. Vi ser ju att lutningen är just nu rakt uppåt. Ja. Det kan och det kommer röra på sig ganska mycket. Ja, och jag hoppas verkligen att för alla inblandade att det här går fort åt andra hållet också. Privatekonomin och landet kan ju inte må superbra där.
och liksom företag som är beroende av drivmedel, som alltså typ bönder, man kan ju inte ha superstora marginaler. Så nej, det här måste vara riktigt tufft alltså. Ja. Och det är ju det här man menar med att det kommer att slå även på våran svenska då, inhemska ekonomi. Även om vi inte är en superimportör av varken rysk naturgas eller olja. Nej. Så i och med att drivmedelpriserna på sin helhet blir högre så slår det på privatpersoners plånbok mot ja, näringslivet. För att vi behöver ha drivmedel för att ta oss runt i det här ganska avlånga landet. Ja. Och på tal om naturgasen då, vart, eller vilken andel av energikonsumtionen som det kommer ifrån, så märker vi att Sverige, om man ska prata om det, så är vi ganska oberoende den ryska naturgasen. Mm. Vi får en väldigt liten andel av vår energiförbrukning därifrån. Vi ser ju att Italien, Nederländerna, det är de största. Tyskland, den är ungefär 3 pinnar till vänster om EU, den gråa där. Ja. Så det är inte den största, det land då som har störst andel av sin energikonsumtion från naturgas. Men i och med att Tyskland är en så stor ekonomi så är det därför man pratar så mycket om dem. Mm. Även om det är nu bara 40% av deras energikonsumtion som är naturgas, så är de en så stor ekonomi. Mm. Och ja, om de då ska ta bort det där så blir det liksom industrimotorn i Europa kommer att stanna av. Mm. Ja, men det, ja, det är en av anledningarna varför jag är lite orolig att det kan bli en recession. Ja. För att jag menar, länderna, Tyskland var ju sist ut och gå med på sanktionerna och de vet ju att det här kommer ju bli dyrt ja, för Tyskland. Så ja, det blir intressant att följa framåt, men ja, precis så. Det här är ju en av de stora riskerna, att det här är det som slår mot tillväxten. Ja, jag tänkte också när så här, precis när inflationen, okej, den var fortfarande hög, men det kändes som att det började bli lite kontroll på att centralbankerna skulle liksom gå in och höja och ta fram och sen ska han vara in och... Det var transitory till att bli sen inte så transitory, utan nu kanske till och med eskalerande. Ja, men det var ändå på väg nu. Det kändes som att det fanns liksom hopp att man skulle få bukt på inflationen och börja höja lite räntor igen. Så att inflationen och inflationsspöket är ju det man oroar sig då. Att vi ser en hög inflation drivet av att råvarupriserna har gått upp så mycket. Ja. Men att tillväxten också avtar. Och man måste ändå höja räntan för att parera inflationen. Då får vi den här stagflation. Mm. Räntan hög, tillväxt låg eller negativ. Elpriset har vi också märkt. Det här var ju också högt redan innan. Vi såg ju i november, december här i Sverige stigande elpriser. Det här är inte bara isolerat i Sverige, utan vi har sett det runt om i Europa. Det är faktiskt ganska, om man ser till resten av Europa, så har vi ganska snälla elpriser för att det var så mycket inhemsk produktion. Men var det i morse? Det kostade 40 spänn att duscha eller något sånt där, tror jag läste någon som hade estimerat. Oj då. Det är ganska dyrt. Ja. Det beror på hur mycket och hur varmt man duschar. Ja, ja. Kalldusch kanske är billigare. En kalldusch, ja, det är alltid gratis liksom. Kanske det man får sikta på. Man behöver det ibland, en riktig kalldusch. Men ja, det är lite absurt. En dusch 40 spänn. Ja. Ja. Och även här ser vi att så här, momentum i kurvan, elpriserna pekar uppåt just nu. Det här är också lite, det blir ju också värdebaserat. När det är kallt så blir det dyrare elpriser. Vi hoppas på att, så här, att det blir kanske lite mildare framåt och att elpriset då följer med ner. Ja. Men även här slår mot plånboken. Värt att ha med sig. Ja. Om vi sen då tillbaka till Ryssland då, hur mycket påverkar den ryska ekonomin övriga världen? Här har vi en bild då som visar rysk gruvproduktion. Av den totala andelen i världen för varje gruvsort här nu då, så ser vi hur mycket Ryssland står för. Palladium är ju Ryssland en av de största producenterna. Mm. De står för nästan hälften av all produktion av metallen palladium. Mm. Och det är där vi kan också se en kraftig prisökning. Palladium behövs i förbrännings, eller i inte förbränningsmotorerna utan snarare elbilen när vi ska försöka rena avgaserna. Även en del andra ädel- och basmetaller behövs ju i elbilsproduktionen. Och vi ser några andra här, nickel som vi pratade om inledningsvis. Ryssland står förvisso då bara för drygt 10% eller knappt 10% av nickelproduktionen. Men 10% och bara plocka bort det från hela kakan i världsekonomin, det kommer att påverka. Och det är därför vi ser sådana här spekulationseffekter som vi nu får uppleva. Vi har ett gäng andra metallsorter som Ryssland producerar. Och frågan man ställer sig är ju givetvis, om nu sanktionerna går igenom, man får inte liksom göra business med rysk ekonomi.
vad händer då? Mm. Det här utbudet försvinner. Om det nu inte cirkulerar på den andra sidan världen istället. Ja, men... Kina har inte sagt att de ska vara med i sanktionerna ännu. Återstår att se vad som händer. Men vi märker metallpriser, nickel när vi spelar in det här, den är handelsstoppad så att priserna rör sig inte, men den är upp kraftigt. Mm. Vad den sen är upp, det återstår ju att se när det öppnar. Men även då palladium som Ryssland är en stor producent av, upp ungefär 60% från årsskiftet. Aluminium upp 30%, koppar bara upp 5%. Men man ser ändå så här en kraftig eller en alltså, prismomentum uppåt. Ja, precis. Allting rör sig åt samma håll. Det är i princip inte någon råvara som har gått ner sedan årsskiftet. Kol är upp också, naturgas är upp kraftigt. Ja. Det mesta. Och det är ju den här, det är oundvikligt att inte det här driver på inflationen. Alltså, ja. Råvarorna är ju en del av inflationen. Ja, men det är ju basen till allting. Så att, ja. Och det behöver man bara så här, ha med sig och observera och fundera lite hur man vill göra med den informationen. Guld och silver lite snabbt också, eller ädelmetaller. Vi har ju palladium men även platina. Guld och silver börjar stiga. Guld och silver som många pekar på är de här safe havens i oroliga tider. Mm. De stiger ju, men de har inte haft de här kraftiga rusningar som vi har sett i övriga. Nej, det är väl mer för att metaller som används till saker blir liksom mer... Ja. Jag tror att det är mer just nu ett sanktionsplay. Man funderar på så här, vart kommer sanktionerna spela ut. Det blir en hög efterfrågan på de typerna av råvaror. Exakt, man säkrar sina tillgångar för säkerhetsskull. Liksom, så, ja. Ja, det är fortfarande mitt i panikens öga. Mm-hmm. Och då är det ofta så här, basvalutan man söker sig till, dollar. Eller de eventuella då, råvaror som man är i behov av. Om man är en entreprenör eller företagare eller en industrialist som så här, funderar på vad jag behöver för att genomföra produktion. Men med ädelmetaller, även de ser vi ju är stigande sedan årsskiftet. Och sen avslutningsvis, softs. Man har pratat mycket om att vete, solrosfrön, i både Ukraina och Ryssland, stora producenter av. Ja, till och med, alltså, till och med majs. Jag menar, USA som ni ser producerar ju väldigt mycket, men ja. Det är ändå en stor del därifrån också. Ja, majs är ju mitten här. Precis, man tänker att USA är den stora majsexportören, men Ukraina står för 17% av... exporten av majs. Och längst ut till höger, där ser vi ju solrosfrön. Och vi ser att Ukraina är en stor exportör när det kommer till både olja och frön. Mm. Ryssland även så. Och de här två tillsammans uppgår ju till 70-80% av marknaden. Det är ganska mycket som försvinner då. Man fattar ju att det blir ett problem. Men om man tänker på vete liksom om hela Ukraina försvinner, 12% plus 5% av Ryssland eller hela Ryssland för att det blir sanktionerat. Det är så här. Ja. Det kanske inte blir hos oss lika kännbart utan mer som vi pratade om lite innan. Att det kanske länderna runt om och lite söderut som får problem där. Men... Ja, det är ju grafen till vänster du pratar om veteexporten. Ja, och i och med att Europa är en så stor exportör så är inte vi, där är vi inte så beroende. Nej. Och där är vi inte så oroliga. Men det här kommer ju slå mot tredje världen. Vi har redan hört länder som Egypten, Libanon. Mm. Jag tror att det var UNHCR eller om det var alltså FN som varnade så här. Ja, vetepris kan fördubblas. Jag menar det. Ja. Ja. Hoppas på att det inte blir så. Nej, men det man någonstans kan konstatera så här ungefär 2 veckor in i den här krisen, kriget, det är att råvaror just nu rör på sig. De rör på sig ganska kraftigt. Mm. Just nu pekar momentum uppåt. Vi får se vad sanktionerna leder till. Det finns, nu när man målar upp alla grafer så här, så blir det en känsla av att säga, oj, paniken slår till. Men man ska ju komma ihåg, precis som att politiker och företagsledare och övriga intressenter, just nu är man i en så här, vi måste motarbeta krisen. Men sen kommer man ju vilja hitta de här diplomatiska lösningarna. Köper in på andra ställen, se om man kan diplomatiskt hitta bättre prislösningar. Jag tror att också om man ska spekulera här vad det handlar om så kan man får vara nog beredd på att det går väldigt fort åt båda hållen. Ja. Löser man någon diplomatisk lösning med typ att veta att vi kan säkra det här, oljan, vad som helst, det kan ju gå extremt fort verkligen. Så det kan det är någonstans man inser här nu att det finns en vilja från alla att försöka, alltså ur ett ekonomiskt perspektiv, vi tjänar på den globala handeln. För vi är alla så sammanflätade med varandra. Och när man nu ska försöka bryta av delar, det blir initialt panikartat.
Men ja, man får se vad man hittar för lösningar. Det var ju också den grejen varför jag tänkte att så här, men Ryssland kommer ju aldrig gå in i Ukraina, för att alla ekonomier är så sammanvävda så att de förstör ju lika mycket för sig själv. Ja. Och ja, men... Oklart om han hade tänkt igenom det där, eller om han körde ett wildcard. Ja, en liten loose cannon sådär. Japp. Det här är en liten uppdatering på råvarorna och vad det här kan få för påverkan på inflation. Finns det något ämne som ni vill se mer av, så skriv gärna i kommentarsfältet. Så gör vi en tradinghörna på det också. Eller hur, Axel? Ja, han gillar ju investmentblogg, så om vi skriver det så blir han glad. Det finns lite mer inlägg på investmentblogg som jag redan har gjort. Som kommer ut ganska snart. Härligt. Så att det får ni se fram emot. Kollar man in YouTube-kanalen så kommer ni hitta det. Mycket bra. Jag ser fram emot det. Jag med. Med det sagt, vi tackar för oss och tack sen lycka till. Så hörs vi framöver. Ha ni med. Ciao.